Vapnet och ägaren, helikopter. Ja. Lite krångligare kort. Ja, det är det kanske det. Thank you.
kanske. Ja, ja. Jag väntar lite. Ja. Det är lite sugen. Det var en stund som man körde nu. Ja.
lägga på däcken, då slipper vi fendra. Ja, men de är skitiga så jag tycker vi fendrar. Ja, ja. Tampa på... fram bak, snabbt. Vad sa du? Hur sa du nu då? Tampa fram bak. Så lägger jag mig på däcken, jag lägger mig på däcken. Tyvärr inte bidra lika mycket som jag gjorde sist när du och jag var. När du var jag var, vad heter det? Lägg stående på ett fartyg. Bengt-Åke får platsen till höger om du. Vi bara tampar fram då. Han vi vann ju nästan. Nej, jag ska. Han fuskar ju. Han genar ju. Ja. Ja, med diskar, de gynar på ett ställe. Thank you.
Hur bra det där?